Ja, det är bra, jag kan korta tygen. Bra, det gör ingenting. Bra, kommer fram i trav. Det är bra. Så där kan han vara i formen, det är perfekt. Jag kan egentligen gå en enkelvikning nu direkt så att det är en. Då är du mer i baken ordentligt. Ställ höger kan du i baken. Ja, rätt. Precis. Kom ännu mer åt sidan. Kom. Bra. Går du snett igenom igen i enkelvikning? Ja, rätt. Du gör inget. Fylla ner huvudet för. Precis. Då går du öppna halvvolt sluta. Bra, jättefin öppna, Oskar. Bra, går du öppna så en halvvolt sluta. Gå öppna fram till V. Så böjer du vänster och tar med baken. Ja, rätt, kom åt sidan. Går du snett igenom och ökar traven. Kolla upp. Ja, bra. Deppig. Jag tar lite galopp nu alltså. Kommer du fram i galopp? Ta lite rundare. Jag kan ta ett varv på volten här så ökar jag galoppen lite på volten först. Ja, rätt. Öka lite till. Bra. Och så minskar du lite så går du in mot mitten lite samtidigt. Försök korta ihop honom ganska mycket innan du går in mot mitten. Samla lite. Samla. Ja, och så går du in mot mitten. Där kan du börja vända lite. Lite mindre. Lite lägre i formen. In mot mitten. Ja, just det. Det gör inget. Fatta galopper. Fatta bara galopper. Ja, så går du in där och minskar nu bara. Håll igång honom. Lite aktivt. Låg i formen. Ja. Dra tillbaka ytterskänken. Dra tillbaka. Precis. Och sitt. Och vänd. Bra. Tänk Daisy. Ja, det gör inget. Ja, och så går du ut och ökar. Öka ordentligt. Så att de får se stora skillnader. Som att du skulle rida full fart genom hoppning. Ja, på tygen. Bra. Och så minskar du igen så går du in mot mitten. Ja, runt. Ja, den har runt. Gör det. Och driv. Och håll igång. Tänk framåt själv. Minska men tänk framåt. Ja. Bra. Ja. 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 Ja, bra. Och så går du ut och ökar. Bra. Går du en diagonal sen bara byter galopp snett igenom. Jo, det är det. Jag kan bara säga massa grejer. Bra, hålla honom rakt, tänk lite framåt. Bra! Det gör ingenting. Kan du öka långsidan ner här mot oss?
Ställ höger bara. Det gör inget att den tar upp huvudet. Minskar du lite. Ställ höger. Tar ett varv på volten. Han galopperar i normal galopp. Ställ höger. Håll den höger. Kom ihåg att här måste du fuska nu. Så du måste ställa mycket höger och trycka in baken. Precis. Bra. Ja, så. Så går du in nu mot mitten och minskar. Lite arbetspiruett även här. På tygen. Lite rundare. Ja, lite rundare. Det gör vi inte. Vi kan klippa bort det. Ja, det är rätt. Så ska jag. Ja, och så går du ut och ökar. Bra. Kan du ställa dig lätt sitt och galoppera ordentligt framåt på långsidan. Och sen sätter du ett varv nere på volten, sen går du en diagonal snett igen. Ställ höger. Och så fattar du höger. Vi gör ett klipp där. Håller han lite låg där så att han inte slår upp huvudet under öken. Och galoppera på. Ja. Bra, så sätter du ner, kommer tillbaka lite. Rid tillbaka honom. Lite lugnare. Går du snett igenom, byter varv och byter galopp. Jag håller på tygen. Bra, det gör det. Bra. Jag behöver inte göra det mer tycker jag. Nej, jättefint. Thanks, Flo. We're done with the film. Thank you very much.